Juguete Fortenillo, vilket uppföljande brocktal ni ser där. 39 av 405. Och sen har vi 75, 76, 26, 51, 51 delar. 3 genom 297. Sen har vi 98 genom 47, 11 genom 41. Okej, okay. Vi tittar A, ungefär 100%, cirka 100%. Det måste vara jättenära, täljaren och nämnaren är jättenära, så det måste vara den. Det måste vara nästan lika, täljaren och nämnaren. B, 50%. Det måste vara täljaren är hälften så mycket som nämnaren. Så den här är hälften så mycket, nästan. Det ska vara 52, men det är nästan 26 av 51 delar. C, 25%, det vill säga nästan en fjärdedel. Nästan en fjärdedel. Den här ser ut så. 11 41 delar. C, D. 10%. Det vill säga en tiondel. En tiondel. Kan vi se en tiondel? Om det här är 40. Ja, det måste vara 400. Precis. 39. 450 delar. E. Är vi E där? 1%. Det vill säga hundradel. Så den här är 3. Hundradel av den är 300. Så nästan är det. Så 3. 197. Och F. Jag kan ringa in den också. Så jag vet att jag har tagit den också. Och det sista naturligtvis är 100%. Varför det? Därför att den här är dubbelt så stor som nämnaren. Så har vi 98 47 delar.